För att punktmarkera hemvändande IS-krigare har Säpo begärt pengar. Enligt uppgifter till Expressen har Must, FOI och FRA kopplats in. Totalt handlar det om en styrka på 1000 poliser och ett par hundra från den militära sidan, vilket motsvarar knappt 1500 personer. Kriminalprofessor Leif G.W. Persson är skeptisk och tror inte att det räcker. Enligt honom behöver Säpo 1 miljard kronor till. Om jag fick frågan om ja visst, för fan, jag skulle gärna ge dem 1 miljard till, ja. Praktiskt, för att det är ungefär vad verksamheten kommer att göra. Omkring 300 personer från Sverige har värvats till Islamiska staten i Syrien och Irak sedan sommaren 2012. Och cirka 150 har återvänt enligt Säpo. Terrorhotnivån i Sverige bedöms som tidigare vara förhöjd. Steg 3 på en 5-gradig skala. Leif G.W. Persson säger att nästa attack i Sverige kan inträffa när som helst.